IFK Mariehamns mittfältare Gabriel Petrovic kommer att missa hela sommarens spel efter den muskelskada han ådrog sig mot TPS, skriver Ålandstidningen under rubriken Petrovic missar hela sommaren. Missar hela sommaren? Den kan njuta hela sommaren istället för att springa efter en boll. Har du sprungit efter en boll? Nej, men jag har gått raskt. Blivit lite svettig. Jo. Eller ganska svettig. Men inte gick så raskt heller. Rullar du fram? Så nej, bollen rullar. Du bollar? Du hade boll med? Ja. Aj, vad roligt. Jag lunkar. Du lunkar? Har du R-fel?